det är högt motiverade individer. Det är lite mer utmanande att få pressa mig själv. Jägarsoldaten är ju väldigt känd för att pusha gränserna om vad som är möjligt. Strid är vår huvuduppgift. Det handlar om att komma så nära som möjligt och kunna flyga in taktiskt på låg höjd. Sammanhållningen man får till sin grupp får man nog liksom inte riktigt någon annanstans. Behöver vi gå, då går vi. Behöver vi köra, då kör vi. Behöver vi flyga, då flyger vi. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.